Hallå allihopa, hej och välkomna till FFF Pop-up, en digital samtalsserie för alla som arbetar med att berätta om forskning, kommunikatörer, forskare och andra. Jag heter Helena Bornholm och jobbar som kommunikationsstrateg på Vetenskapsrådet. Inspirationen till de här träffarna kommer från den årliga konferensen Forum för forskningskommunikation som har kommit att bli Nordens största mötesplats inom området. Det brukar locka runt 400-500 deltagare ungefär. Och den konferensen arrangeras av Vetenskapsrådet tillsammans med en rad andra aktörer, bland andra Föreningen Vetenskap och allmänhet. Och tidigare år så har den hållits i Göteborg under Vetenskapsfestivalen som går av stapeln på våren. Men i år så kommer det faktiskt vara här i Stockholm. Och under vecka 47 fick jag veta idag. Breaking news, alltså i mitten, slutet på november. Så håll utkik efter mer information. Och som sagt, den här konferensen firar för övrigt 10-årsjubileum, vilket är fantastiskt kul. Nu till dagens tema. Poddar har vuxit enormt under de senaste åren. Bara på Spotify finns ungefär 2 miljoner poddar och bara ungefär 8000 är på svenska. Och varannan svensk uppger att de lyssnar på poddar regelbundet och lyssning fortsätter öka i alla åldersgrupper, visar flera undersökningar. Och inte minst pandemin tycks ha bidragit till att driva lyssningen, för 1 av 3 svenskar uppger att de lyssnar mer nu än före pandemin på poddar. Och unga forskare, eller förlåt, inte unga forskare utan unga lyssnare är faktiskt fortfarande den dominerande gruppen, men en undersökning av Kantar Sifo på uppdrag av Spotify visar att ökning faktiskt också sker stort bland äldre. Där till exempel så lyssnare över 55 år ökade sitt lyssnande med mer än 80% under 2020 jämfört med 2019. Och i en annan undersökning, Vetenskap och allmänhets årliga barometer som mäter allmänhetens syn på vetenskap, forskning och forskare, så kan man läsa att poddar har blivit en allt viktigare kanal för att ta del av nyheter om just forskning. Och de traditionella kanalerna för forskningsnyheter som tv och dagstidningar, de har inte ändrats nämnvärt egentligen sedan 2019, men när det kommer till konsumtion av forskningsnyheter via poddar så har de ökat från 28 till 36%. Och 2015 var den siffran 15%, så alltså ungefär en dryg fördubbling på 5 år. Och det här för oss osökt in på det faktum att de flesta av landets lärosäten idag erbjuder en bred flora av poddar om alla handa ämnesområden. Och hur kommer det sig då att podden har blivit en så populär och snabbt växande kanal för forskningskommunikation? Och vad ska man tänka på om man vill starta en podd? För att prata om det har vi bland annat bjudit in forskarna Emma Frans och Mattias Öberg från Karolinska institutet. I podden Riskzonen så ger de ett vetenskapligt perspektiv på händelser som har skakat om världen och som har påverkat människors syn på hur vi ser på risker. Emma utifrån sina erfarenheter som epidemiolog och Mattias som toxikolog. Och de ska strax berätta om varför och hur de startade podden. Och ni är varmt välkomna efter det att ställa frågor eller komma med, dela era egna erfarenheter av poddande. Men först så tänkte jag att min kollega Magnus ska hjälpa mig och spela upp ett litet klipp från den här podden så att ni får höra hur det låter. Emma, är du bra på att erkänna när du har haft fel? Nej, jag tror faktiskt inte det. Men, har du haft fel? Jag har fel hela tiden. Men jag tror att när det handlar om viktiga saker så försöker jag därför att inte i ett tidigt skede gå ut och tvärsäkert säga någonting. Men vet du vad jag tror också? Jag tror att när man är forskare då tror jag ändå att man måste tycka att det är lite kul att ha fel ibland. Alltså att man måste gilla lite den här överraskningen. Ja, det är sant. Det ligger ju mycket i det här att man lär sig av misstagen och sådär. Det är bara att det är ju ännu mycket roligare tycker jag när man har så här, det skulle kunna vara så här. Och sen så plockar man in den ena argumentet efter andra slut. Men det var ju så här som jag tänkte. Så du gillar alltså att ha rätt? Ja, jag gillar att ha rätt. Men det gör ingenting om andra tror att jag har fel. För att jag hade egentligen rätt i alla fall. Välkommen. Där fick ni ett litet smakprov. Välkomna Emma och Mattias. Tackar. Jag lämnar över ordet till er och du får gärna sätta på din mick, Emma. Jag kanske kan börja berätta lite grann hur den här podden startade. Vi
sitter ju fysiskt egentligen ganska nära varandra här på Karolinska institutets campus i Solna. Så att om jag tittar ut över mitt fönster här så ser jag nästan bort till byggnaden där Emma har sitt kontor. Men vi har aldrig samarbetat eller haft någonting med varandra att göra, utan vi sammanfördes av man kan säga den svenska kemikalieindustrins branschorganisation som ville ha en debatt som skulle handla om hormonstörande ämnen, som är en stor toxikologisk fråga som berör många, men också liksom larmrapporter och kemofobi och sånt här som ligger ganska nära det som Emma har jobbat på. Och det som i alla fall jag tog med mig, du får väl säga vad du kände och upplevde under den där debatten, var att det blev ju mer av ett samtal och att det här samtalet gav ganska bra möjligheter att nå ut. Alltså, det blev liksom ett sätt att för mig att folkbilda när det gäller om hur bedömer man risker med kemiska ämnen. Ja, vad minns du av det här? Ja, men jag håller med. Det blev ju kanske inte så mycket debatt som man hade hoppats på från början. Och, vi lever i en tid där det finns en rad olika typer av nya medier. Där det finns kanske då de sociala medierna, Twitter till exempel, som väldigt mycket uppmuntrar till liksom svartvita perspektiv och kanske att man liksom på något sätt delar in folk i två lag som på något sätt fightas mot varandra på de här plattformarna. Och då blir ju liksom podden en ganska spännande motvikt till det här, för att där finns det ju verkligen utrymme för att dyka lite djupare ner i de här ämnena och ge olika perspektiv på en frågeställning och kanske till och med vända och vrida på en fråga. Och det är väl så också det kanske blev då i det samtalet som vi hade första gången, Mattias. Där vi liksom både kanske då kan konstatera att det finns situationer där man då larmar om saker som man kanske inte borde ha larmat om, men också andra situationer där det faktiskt är viktigt att gå vidare och göra olika typer av utredningar och där det kanske skulle bli märkligt om man faktiskt inte flaggade för de här typerna av risker. Det blev ju också en möjlighet sen i och med att Forskningsrådet Formas hade en kommunikationsutlysning, att man kan som forskare söka pengar för att göra ett kommunikationsprojekt. Och någonstans så insåg väl jag när jag satt och läste ansökningshandlingarna där att risk är ett område eller ett begrepp som berör alla våra stora samhällsutmaningar. Det berör klimatet, men hur påverkar det riskerna för översvämningar eller pandemin? Alltså vem drabbas av allvarliga effekter? Varför drabbas inte alla? Rysslands krig här nu allra senast. Vad ska vi vara beredda på att klara av för utmaningar? Alltså beslut under osäkerhet är ju en väldigt djup forskningsfråga inom våra områden och som ligger just i skärningspunkten mellan forskning och det omgivande samhället. Så jag tror det var väl lite en grund när vi sökte de här kommunikationsmedlen, att ta den här möjligheten att visa hur riskbegreppet kan fungera och hanteras i olika sammanhang och vad vi kan lära oss av olika berättelser, olika händelser och sådär. Ja, men, jag menar, när vi först började prata om den här idén, när var det, Mattias? Var det 2017 tror jag, på hösten? Det var i alla fall, man kan i alla fall ett år innan vi startade. Att det var före pandemin. Ja. Och då kanske inte heller liksom, vi valde kanske att fokusera på de här dramatiska händelserna också, för vi tänkte att det kunde vara liksom ett intressant sätt att få lyssnare, att det är också liksom just att få de här starka berättelserna. Det finns ju andra exempel på poddar som går väldigt bra, som utgår från olika typer av liksom dramatiska händelser, och då tänkte vi att det skulle kunna vara kul att ge perspektiv på risk och ett vetenskapligt perspektiv på de här händelserna. Men då hade vi ju faktiskt inte kunnat ana att vi faktiskt också under lång tid skulle befinna oss i krissituationer som i stor utsträckning också berörde. Alltså med pandemin var det ju väldigt uppenbart en hälsokris, men även med pandemin även med Rysslands invasion i Ukraina så förstår man ju att de här
vetenskapliga perspektiven också kan vara viktiga och att forskare också kan bidra väldigt mycket i de här diskussionerna som pågår. Och nu har ju även Karolinska institutet ordnat en sorts centrum där man också snabbt kan komma i kontakt med forskare på Karolinska som har kunskaper inom de här områdena. Så att på något sätt så kanske också vårt tema lite, tyvärr då får man väl säga, sammanföll med hur utvecklingen i världen skulle se ut. Vi har ju byggt på, jag vet inte hur många av er som följer den här samtalet som har lyssnat på några av avsnitten, men vi har ju haft olika typer av berättelser. Grundformatet är ju väldigt sådär att vi har en berättelse som vi hackar upp i 3 akter och sen så har vi förutom ett samtal då mellan de här akterna även någon sakkunnig expert. Men det har varit olika typer av berättelser. Det har varit de här dramatiska händelserna typ tsunamin, alltså Fukushima tänker jag på då. Sarinattacken i Tokyo, Göteborgsbranden, såna här väldigt dramatiska händelser där man kan lära sig. De är ju högaktuella nu i krigstider, för många av dem, hur man gör triage när man har brist på resurser och sånt där, det är ju något som man kanske idag kommer fundera på, eller hur funkar, vad är sarin egentligen? Man har hört talas om att det är ett kemiskt vapen och så det finns mycket kunskap att plocka från de här dramatiska händelserna. Men sen har vi ju haft klassiska berättelser, alltså någon slags mer så här Rasputin, Semmelweis, där man kan liksom titta tillbaka historiskt och se liksom hur har man lärt sig av de här berättelserna. Och sen har vi också haft en del, vad ska man kalla för, etiskt laddade berättelser om könsidentitet, dödshjälp, akademisk frihet. Så vi har försökt att liksom närma oss risk från väldigt många olika berättelser för att få lite variation också. Mm. Och sen just det här att vi fick anslag från Formas, det betyder ju också väldigt mycket. För just det här att ta fram en podd, nu har vi inte gjort någon avancerad produktion, men det är ju en kostnad. När jag började arbeta med vetenskapskommunikation så började jag göra det genom att blogga. Och att starta en blogg är ju det var ju någonting som jag finansierade helt själv. Man behöver ett webbhotell och prenumerera på det. Så att där finns det ju inga direkta kostnader. Jag har ju också använt mig mycket av sociala medier och där kanske jag betalar genom att lämna ut personlig information, vad vet jag, men det är i alla fall ingen större kostnad. Så på det sättet är ju podden en lite större satsning, en lite större utmaning i och med att det faktiskt kräver en sorts finansiering. Och det är ju också så att, jag menar, initialt när poddarna var nya, då kanske det gick att ha lite halvtaskig inspelningskvalitet och man kanske kunde stå och prata och sådär. Men nu för tiden så finns det ju väldigt mycket bra poddar, välproducerade, stor budget och så vidare. Eller att man då kanske under lång tid har byggt en relation till sina lyssnare och därför har lyckats få en stor och trogen publik. Så podden som redskap är ju lite mer otympligt, skulle jag säga, än vissa andra kommunikationssätt. Vad tycker du om det, Mattias? Ja, men jag håller väl med. Jag lärde mig väldigt mycket om själva processen att göra en podd. Jag gick ju in ganska naivt och tänkte att men man gör några avsnitt och det är väl ganska lätt att klippa ljud. Det kan man väl typ göra själv. För att alla har vi väl klippt ihop lite såna här bröllopsfilmer eller någonting. Så att, och sen inser man ju att det här är ett hantverk. Alltså det är folk som specialiserar sig även på den här typen av kommunikation kan ju någonting som jag som forskare inte har en aning om. Så att vi hade ju tur att få en riktigt bra producent, Klara Wallin, som också har jobbat med vetenskapsinriktade projekt tidigare. Och även har en biologutbildning. Ja. Hon har ju också kompetens inom de här områdena, i alla fall inom naturvetenskap. Någonting som jag tänkte på när du nämnde det här med Formas också är det att fördelen med att få pengar i naturligtvis anslag är ju inte bara det att du kan så att säga betala en producent för att hjälpa till och du får tid att göra research och sånt där. Så det gynnar kvalitet, men jag skulle säga att det gynnar ju också kompetensuppbyggnaden. Jag lär mig mycket mer om jag får jobba med duktiga
liksom duktiga människor som kan någonting annat än forskningen. Och det ger också meritvärde, har jag märkt, internt. För plötsligt så syns det här i våran liksom budget att här är en forskare som har dragit in ett anslag. Våran prefekt struntar, skulle jag säga, i exakt vad jag gör, bara jag drar in pengarna till min egen lön. För de flesta medicinska forskare är ju de facto projektanställda i dagens läge. Det finns inga liksom, så att säga, traditionella fasta tjänster, eller väldigt, väldigt få i alla fall. Så det är också viktigt av den anledningen. Ja, och sen så jag menar, en av de aspekterna som jag tycker har varit väldigt värdefulla under tiden som vi har gjort det här. Vi har ju faktiskt också, det kanske du nämnde Mattias, jag minns inte, men just att vi också har med intervjuer med andra experter inom området. Och lite som du var inne på liksom i första introduktionen, det var ju att trots att du och jag sitter ganska nära varandra på Karolinska så hade vi aldrig träffats. Och Karolinska är ju ett stort universitet. Jag är också på en institution som är väldigt stor. Och där samarbetar man ju med sina kollegor. Men utbytet med människor på andra institutioner kanske inte är så stort som jag skulle vilja. Och inte heller kanske då med andra typer av universitet. Och jag tror ju att det har gett mig väldigt mycket med att göra den här podden, just för att man också har knutit kontakt med så himla många duktiga forskare inom andra områden. Just för att man inte sitter på den kompetensen själv, så man behöver de här experternas perspektiv. Men det här tror jag också liksom är väldigt, ska man säga, en inledning på potentiellt väldigt fruktfulla på svenska? Eller fruktbara samarbeten. Och jag tror väl liksom, det här är min personliga uppfattning, men nu för tiden så är vi forskare väldigt specialiserade inom ett snävt område. Men när det dyker upp sådana här situationer som en global pandemi eller som en krigssituation, då förstår man ju också hur mycket olika typer av kompetens som faktiskt behövs för att lösa de stora frågorna. Och jag säger inte att vår podd, liksom, jag ska liksom inte överdriva betydelsen av den. Det låter lite grandiost att säga, men jag bara menar att den här typen av projekt kan också liksom så ett frö för samarbeten mellan människor från olika discipliner som har väldigt mycket att lära sig av varandra. Och det är faktiskt skulle jag nästan säga, det främsta som riskzonerna har gett mig är just att jag har knutit kontakter med så himla mycket bra och smarta ämnen som jag även liksom efter de här samtalen har varit i kontakt med när jag har behövt hjälp med olika frågor. Ja, men jag håller verkligen med där. Det har ju varit särskilt under pandemin när man satt så otroligt isolerad, att vi tvingades in i studion varannan vecka under vissa perioder och fick liksom sitta och föra ordentliga samtal liksom på varsin sida om bordet. Att man fick göra de här intervjuerna. Nu blev ju de ofta via Zoom, men ändå. Det gav mig liksom inspiration under hela pandemin, skulle jag säga. Och det har lett till konkreta andra, det har påverkat min forskning, skulle jag säga. Och det var jag inte beredd på. Jag håller på att göra en studie nu tillsammans med en av dem som vi intervjuade, professor Mårten Schultz. Ganska känd, uttalar sig ofta i juridiska frågor. Expert på skadeståndsrätt till exempel. Och nu har vi startat en studie där vi tillsammans försöker närma oss begreppet frågan, vad är en negativ hälsoeffekt? Hur ser en miljömedicinare på det och hur ser en jurist på det? Vad finns det för skärningspunkt? Jättespännande tycker jag. Och den typen av kompetens kanske du inte har så mycket liksom, inom vad ska man säga, dina närmsta samarbeten. Nej, han dök ju upp som en expert på ett rättsfall som vi gjorde ett avsnitt om som handlade om förorenat dricksvatten. Och sen bara nu för ett par veckor sedan när kriget bröt ut här nu den 24 februari så blev jag efter ett par dygn kontaktad av Johan von Schreeb, en av de andra som vi intervjuat och haft kontakt med. Men då undrade han om inte jag skulle kunna hjälpa till och vara en kontaktyta när det gäller kemiska händelser i samband med kriget nu. För det är klart att det dyker upp diskussioner. Vad händer när man bombar
en kemisk fabrik eller hur funkar kemiska stridsmedel och sådär. Får jag flika in med en följdfråga, Mattias? Det är ändå väldigt professionella produktioner du gör, för man säger, ni har en producent och det är bra ljud och musik och ni har en speakerröst också som kommer in ibland mellan era samtal. Vad skulle ni uppskatta i tid? Alltså, hur lång tid tar det att göra ett avsnitt? Det kräver mycket planering att bygga dramaturgin och storytelling och så. Ja, det tog ju mycket mer tid än vad jag egentligen hade trott, kan jag ju säga. För att dels på att man blir intresserad, man vill göra research och så plötsligt har man jag la nog ungefär halvtid under de veckor som vi gjorde avsnitt. Vi gjort 31 avsnitt. Så vi släppte ju ett avsnitt och en säsong var kanske då 10 veckor lång. Så att, och ett avsnitt, vad tog det att spela in ett avsnitt? Vi kunde spela in 2 avsnitt på en halv dag ungefär. En halv arbetsdag. Precis, det var inte riktigt inspelningen som tog tid. Men jag kände väl också lite det att det tog ganska mycket tid att göra framförallt researcharbetet. Och vi har väl sagt det att om riskzonen någon gång skulle komma tillbaka för en 3:e säsong så skulle vi gärna vilja ha någon researcher. Ha råd att anställa en sån. Passa på att göra lite platsannons här nu då. Ja, precis. När ni har massa duktiga kommunikatörer på plats. Ja. Hörrni, vi har en fråga i chatten från min kollega Anna-Maria Fritford på VR. Får ni även kontakt med människor utanför akademin som är värdefulla? Jag kan väl nämna att jag bland annat intervjuade Norrskens vd. Norrsken tycker jag är en väldigt spännande verksamhet, en spännande organisation som då investerar i startups som gör impact, som man säger, alltså på något sätt förbättrar världen. Vi gjorde ett avsnitt som handlade om Theranos och Elizabeth Holmes, en sån här entreprenör i Silicon Valley som tog fram ett blodtest. Men det visade sig sen att hon var en bluff. Så att det var det vi pratade med dem, just det här kring investeringar. Och det var väl också för att vi ville få fram det perspektivet på risk, alltså riskkapitalism, riskinvesteringar. Och det är faktiskt också en person som jag har haft kontakt med efter det här. Kommer du på någon annan, Mattias? Ja, men vi blev inbjudna av, det är ju det är inte akademin så att säga. Vi blev inbjudna av Naturvårdsverket att vad ska man kalla det för, livepoddad, och de hade ett stort seminarium om hälsorelaterad miljöövervakning. Då kommenterade vi liksom talarnas inlägg under den här seminariedagen. Och vi var båda med när Vetenskap och allmänhet samarbetade med Utbildningsradion UR Samtid. Och de gjorde en serie program i somras om vetenskap. Och i alla fall du har ju ett väldigt brett kontaktnät i media och förekommer väldigt ofta som en liksom forskningsambassadör. Men i mitt fall skulle jag säga att det berodde nog väldigt mycket på podden. Mm. Och sen så, jag menar, vi har ju fått mycket, alltså lyssnarna är ju inte bara akademiker, utan det är ju också till stor del, tror jag, en intresserad allmänhet, och de har ju gett feedback och fått väldigt mycket liksom positiva kommentarer på det vi gjort. Ett avsnitt jag fick faktiskt en idé från en av lyssnarna. Jag tror att det var det här om bubbelpojken som någon hade hört om och fått liksom, men det här, borde inte det vara spännande för riskzonen, och hörde av sig. Det folk har svårt att förstå annars är ju att vi ligger ju liksom och planerar ganska långt innan. Det är inte så att man liksom kommer på det veckan innan det sänds, utan liksom temat sätts ju, skulle jag säga, kanske flera månader innan, även om inspelningen sker veckan innan. Förklara bara för de som inte vet vad bubbelpojken är. Bubbelpojken var ett avsnitt som handlar om en pojke som föds med en immunbristsjukdom som gör att han har inget immunförsvar, och de stänger in honom i en plastbubbla helt sterilt, och där får han leva hela sitt liv. Han dör i 12-årsåldern, tror jag det var. Och då kommer vi in på vad betyder det här med fysisk beröring, hur viktigt är det, och kan man lära sig någonting? Alltså att våga ställa den typen av frågor. Kan man lära sig någonting av en tragisk händelse? I det här fallet så lärde man sig till exempel att virus kan orsaka cancer. Han fick en
transplantation så småningom. Det var helt när det var i sin linda och blev då smittad med ett Epstein-Barr-virus och utvecklade ganska snabbt en tumörsjukdom, väldigt aggressiv. Och då kunde man liksom också lära sig att virus kan faktiskt orsaka cancer. Så att den typen av svåra frågor där man på något sätt kan lära sig någonting även av ett tragiskt har ju vi försökt då som forskare att väva in i samtalet. Det är också ett väldigt spännande avsnitt om frivillig dödshjälp till exempel. Tips. Jag tänkte så här, innan vi fortsätter med er och kanske också släpper in för fler publikfrågor så har vi faktiskt bjudit in ytterligare en gäst. Det är Johan Nyman som är producent och projektledare på Lunds universitet. För jag är lite nyfiken också att få det här övergripande lärosätesperspektivet. Alltså hur jobbar man som lärosäte om man har ett stort antal poddar under sitt paraply? Och Johan, hur många poddar har ni på Lund? Jo, först innan jag kom in på det så tack för fin presentation, Emma och Mattias. Och jag hörde att ni hade jobbat med Clara Wallin. Och det är en student till mig när jag var på journalistutbildningen. Så jag blev väldigt stolt här nu. Det var jättekul att höra. Ja. Att ni jobbar med ett sånt. Hon är toppen. Ja, hon är riktigt proffs. Hon gör ju en av de ständigt topprankade vetenskapspoddarna som heter Dumma människor. Just det. Ja, härligt. Också. Jo, Lunds universitet. Ja. Hur många poddar vi har? Jag kan se om jag kan dela skärmen här. Ska vi se. Så har vi en liten så. Ser ni den nu? Ja. Det är en samlingssida som vi har skrapat ihop med poddarna från Lund. Det finns säkert fler, jag vet inte. Men här är ett 15-tal olika poddar om forskning. Öppet fall, från juridiska fakulteten, vetenskap och hälsa, som jag vet var en som heter Eva Bartonek som är också med här just idag med oss. Hon ligger bakom den podden som är då knuten till ett magasin som också heter Vetenskap och hälsa, då ett samarbete mellan Lunds universitet och Skånes universitetssjukhus. Man kan nämna också från Lund till Bryssel en annan där forskare från Lunds universitet diskuterar Europas framtid, Europaforskning. Underrättelsepodden, där har vi Tony Ingesson som man ser bland annat i tv nu, som är forskare i underrättelseanalys då, som har en podd som heter Underrättelsepodden då. Ska vi se, jag kan stoppa den här då. Men Johan, alla de här poddarna, har de liksom vuxit fram organiskt eller sker det någon slags samordning mer än den här samlingssidan som ni har på webben? Ja, så här, vi ska se här. Nej, det är vi som bestämmer vilka som ska göras. Nej, så är det absolut inte. Inte än så länge. Nej, inte alls. Utan detta är någonting givetvis som växer fram organiskt ute i kapillären av liksom universitetet, skulle man liksom kunna säga. Där forskningen händer. Där vad ska man säga, de riktigt goda nördarna sitter liksom, som har kunskapen om geologi eller juridik eller sådär. Eldsjälar som finns ute i organisationen som startar upp. Så det är väldigt så att från en början så var det så okej, det dök upp poddar lite här och där, och därför försökte vi då liksom att bara göra en samlingssida där vi liksom får någon slags, där man kan få en överblick av vad som finns. Förutom då forskning så finns det ju en massa poddar om utbildningar som bland annat studenter, många gånger är det studenter som producerar. På vilket sätt på produktionsavdelningen stöttar ni de som vill göra podd? Ja, det kan vi göra. Vi kan stötta dem. Jag ingår i ett produktionsteam som framförallt producerar film, alltså film, infografik, animation och så, där vi stöttar forskare med berättelser som har med liksom, alltså visuella medier att göra. Där har vi liksom en styrning, men det vi kan hjälpa till med liksom från centralt håll, ja, det är om någon liksom behöver hjälp att klippa en podd eller liksom
spela in då vi har en inspelningsstudio och så. Men däremot så är vi är inga proffs på detta. Vi är inga Clara Wallin på det här, utan det kanske är någonting liksom framöver som vi ska titta på. Däremot så har vi väldigt bra kompetens inom filmområdet, dokumentärfilmare som har liksom jobbat på SVT, och vi har illustratörer som är supervassa så. Men däremot så har vi inga på centralt håll så här som hjälper till med poddproduktionen när det gäller innehållsbiten. Som sagt, vi kan hjälpa till att klippa. Vi har lite liksom tekniska prylar om de vill och få till bra ljud och sådana saker. Men inget avancerat då. Jag gjorde en liten högst ovetenskaplig undersökning inför det här pop-up-avsnitt och ringde runt till några lärosäten för att kolla. Jag var lite nyfiken, men sker det alltså lever poddarna sitt eget liv eller kompletterar de existerande kanaler så att säga? Och jag fick väl liknande svar från de flesta ställen att nej, de växer organiskt och det sker ingen samordning. På några håll har man ändå börjat prata om det. Okej, ska man paketera på något vis, ha en gemensam, alltså en lärosätes vignettering, någonting för att branda för andra där ute, branda upp de här kommunikationskanalerna. Är det någon diskussion som ni har haft i Lund? Nej, det är faktiskt inte så. Alltså, vi har ju det på vissa, när det gäller alltså, vad ska man säga, broschyrer och så, att man har någon slags visuell identitet. Och det visst typ på bilder och sånt, så när man marknadsför en podd ska man väl ha det. Men jag menar, det är kanske inte där där man ska börja, att man ska malla upp det för mycket, utan kanske istället gå den här vägen att låt tusen blommor blomma, eller vad man säger, att vi på något sätt kan visa upp goda exempel, visa på liksom när folk vill göra en podd. Har du tänkt på detta? Hjälpa dem på vägen, liksom lite mer så här. Kanske kommunikationsfrukostar som den här typen av där folk visar upp goda exempel så att man blir liksom lite peppad, inspirerad och känner bara de gjorde det kanske bättre än vad vi har gjort, och så höjer man kvaliteten på det sättet snarare än att liksom malla in det för mycket då. Det kanske är kollegor som har andra åsikter, men jag tror att det är väl den vägen att gå. Jag tänker, är det någon av er som är med här idag som jobbar på ett lärosäte eller en annan organisation där liksom podden är till för att förstärka varumärket snarare än då kanske förmedla budskap och berätta stories, som ju kanske riskzonen är, och de här podden också som ni har gett exempel på Lund. Är det någon som vill dela med sig av andra sätt att använda podd? Scrolla. Ingen handuppräckning. Jag vet, Johan och Emma och Mattias, jag hade en annan lite för det som jag bollade med dig, Mattias, det var det lite försnack här. Det här att det är jättekul att det växer organiskt, därför det gör ju också att man kan jobba med väldigt nischade områden och sådär. Liksom men var i för forskarna ligger attraktionskraften i att göra på? Det hade en teori om att jobbar man på ett lärosäte och vill man till exempel ha ut någonting på webben, och då sitter det någon webbredaktör som gatekeeper och ska avgöra vad som ska publiceras och inte. Men än så länge, här har man liksom en direktkanal till den målgrupp man vill nå, eller att kunna liksom förmedla sin berättelse. Hur tänker ni kring det? Men jag tänker väl att det är en av styrkan med de här nya medierna. Det gäller ju också sociala medier till exempel, just att man har den där direktkanalen ut. Det tycker jag, och inte bara för att universiteten sitter som gatekeeper, men också liksom att man kanske kan få ett utrymme att göra frågorna. Ibland kan man tycka kanske då som forskare, när det liksom ens resultat hamnar i händerna på en journalist, så kanske det blir förenklingar eller så man inte riktigt i slutändan känner att man kan stå för den här slutprodukten. Och här har man ju på något sätt full kontroll över det. Och det tror jag kan vara en positiv aspekt för forskare.
Samtidigt, jag tyckte mig märka när vi startade att det fanns en viss, kanske inte oro, men i alla fall, det var vi har ju inte haft någon sån här beredskap som ni har, att man automatiskt kan hamna på någon sida med andra poddar. Det var väldigt svårt. Vi fick ju liksom inte, det fanns ingen plats på KIs hemsidor där podden kunde läggas. Och det var liksom ett beslut liksom uppifrån att man får inte lägga den här typen av material bara hur som helst på K, utan det ska vara liksom centralt producerat material. Nu tror inte jag att det är liksom, man tappar inte så många lyssnare på det, för att lyssnare får man på andra sätt, men det kan, jag tror att det höjer statusen. Ja, via våra egna kanaler får man väl säga. Ja, alltså egna kanaler. Vi hade förmånen också att bli listade av Svenska Dagbladet efter säsong 1 som liksom en så här tips, och då dubblades ju nästan antalet lyssningar. Sen köpte vi lite olika typer av annonser för att testa och se vad som hände, både på Facebook och via Schibsted. Och då blev vi blev censurerade av Facebook. Ja, Facebook slutade med för att det visade sig att man... Det var spännande. Ja, de hade någon slags... Jag tror att de hade svårt, att det var så många inlägg som handlade om använde hemska ord. Och så fanns det liksom inte någon tydlig avsändare och man skulle registrera sig som en politisk aktör på något sätt. Och det där, ja, så det gick inte. Men Schibsted... Men alltså, visst, man kunde väl få upp lyssningarna med liksom 5-10%, men det är inte liksom... Det är inget det är svårt att göra reklam på det sättet, utan det är personliga nätverk mycket. Och såklart hade vi en fördel av att du, Emma, syntes så mycket. När du delar ett avsnitt bara på Twitter så når det liksom 100 000 potentiella lyssnare. Så att, och vi låg ju på, jag skulle säga ungefär kanske 7-8 000 lyssningar i veckan under säsong. Totalt har vi haft 230 000 lyssningar sedan vi startade. Jag tänkte bara en sak också, Helena. Du nämnde lite sådär med branding, om man tänker liksom på något sätt från universitet, alltså centrala universitetsledningen eller liksom centrala kommunikationsavdelningen eller sådana saker då. Hur man ska då branda universitetet. Men jag tror liksom att det är liksom inte, när det gäller det, så tror jag det handlar mer om att vi stöttar mer. Alltså så här, hur kan vi hjälpa till att höja kvaliteten på de initiativ, de produktioner som man tar initiativ till ute på institutionerna, på forskargrupperna och så vidare. Och det i sin tur höjer liksom själva varumärket, och vi får bra kvalitet och vi får hitta liksom bra producenter som kan samarbeta med forskarna för att göra bra produktioner. Så tror jag liksom det kommer på något sätt evolvera fram liksom bättre och bättre produktioner. Så här. Även den här typen av kompetens som du tidigare nämnde, med att man har bra layoutare. Alltså, man behöver ha liksom en bild för ett avsnitt, man behöver ha en logga. Och det är inte någonting som man tänker på kanske när man tänker nu ska jag starta en podd. Men det tar också tid och kräver också kompetens. Liksom. Ja, precis. Där tänker jag också, och kanske också lite relaterat till pandemin, hur snabbt ni pratar om det nu, val av teknik då, ni ändå valde liksom en duktig producent och en studio och sådär. Hur snabbt kvaliteten har höjts i poddarna på bara några år, likväl som i början när vi började använda Zoom här för ett par år sedan, så kunde man liksom stå ut med lite dåligt ljud, och sen nu, jag tror att vi är kanske inte riktigt lika toleranta med tekniska missöden idag som vi var för ett par år sedan, så att säga, att man höjer sin kravspec. Samtidigt så är det ju ändå, så att säga, finns bra teknik lättillgängligt för den som vill producera själv. Och också mycket bra konkreta tips om man googlar på nätet. Man vill ha så här gör du podd och tänk på det här, och länkar till olika sidor. Kolla lite runt här om det är några fler publikfrågor eller inlägg. Någon som vill dela med sig av podderier på sin arbetsplats. Alla lite fredagssega.
En liten avslutningsfråga. Vad tror ni om podden i framtiden? Kommer vi fortsätta se den här markanta ökningen av poddar som vi har sett under de senaste åren? Grejen är att kom ju podden, då var den superhypad och sen blev den sval. Och nu har den liksom tagit fart igen, känns det som. Det är väl klart att det finns någon nivå där det uppstår liksom en mättnad. Men jag tror verkligen att det här är ett medium som kommer fortsätta att öka. Och just det här också att det finns, just med de andra medierna som är så snabba och studifierade, att det verkligen finns utrymme här. Både för komplexa resonemang men också en typ av liksom relationsbyggande som kanske inte är lika lätt att få via andra typer av medier. Man ser ju också att etablerade medier har så att säga anammat poddens stil eller vad säger, format. Om man går in och tittar på vilka vetenskapspoddar som liksom trendar och ligger i topp, så är ju alltså vetenskapsredaktionens program, de görs ju som poddar, många av dem också. Och de ligger ju väldigt högt även som poddar. Jag tänker även på det här utbildningsradion som du har varit med i, Emma, Hjärta och hjärna. Det är ju liksom egentligen en klassisk podd, men som också sänds som radioprogram. Så att det har ju liksom, radio och podd känns ju som att det har glidit ihop lite, och det gynnar ju kvaliteten på poddarna, skulle jag säga, för det sätter ju en annan standard. Samtidigt som det saknas ju fortfarande liksom det här att kunna ha ett samtal forskare emellan. Det tror jag fortfarande är en potential som det finns. Att inte bara är liksom en professionell intervjuare som liksom driver, utan att man kan liksom få komma in lite under skinnet. Ja, nu ska jag gissa lite. Jag gissar. Och då tänker jag att jag tänker så här att det passar, själva poddformatet passar väldigt bra in i akademin, liksom så här. Forskarsamtalet å ena sidan och andra sidan och så där. Så egentligen är det konstigt att vi på något sätt har utvecklat film alltså så på vårt, där vi har mer professionellt stöd när det gäller film, för där tror jag det egentligen inte alltid som där kanske det är längre startsträcka för forskare att komma in i det mediet och det tänket liksom, än vad det är när det gäller poddar. Nu gissar jag lite. Jag är ju som sagt ingen expert på poddar, men jag tänker det. Vad säger ni som är forskare? Men jag tänker väl också, jag vet att Yale har väldigt fina liksom en jättefin YouTube-kanal där de arbetar väldigt mycket med liksom, bildmediet och gör liksom explainers, lägger upp föreläsningar. Så jag tycker liksom inte att den satsningen nödvändigtvis behöver ha varit dåligt. Jag tror att det också är någonting som kan behövas, och kanske att just det här samtalet mellan forskare, ja, men ibland kanske det blir komplext. Så att jag tror att det finns verkligen utrymme och olika typer av målgrupper som kan liksom tilltalas av olika typer av medium. Och som Mattias är inne på, liksom att tidningarna gör poddar också. Det är inte så att de slutar att göra det de är bäst på, utan det här blir lite kanske som ett komplement. Så att jag tror ju också att det finns nu utrymme för ganska många olika typer av format som kan tilltala också olika typer av målgrupper, och också kanske bredda gruppen människor som faktiskt kan ta del av liksom forskningsrön till exempel. En möjlighet till utveckling kan också vara att vi forskare blir bättre på att, så att säga, delta i poddar. Det var ju någonting som jag tycker jag själv lärde mig enormt mycket av, att sitta liksom, först göra de här intervjuerna. Första intervjuerna man gjorde var ju bara klippa bort nästan allting, för jag satt ju och hummade sönder och kommenterade, så det gick ju liksom inte att klippa ut det de sa. Så sånt fick man ju lära sig den hårda vägen, men även att våga delta i samtal. Jag tror att genom att göra egna poddar så öppnar också möjligheten att ta del i samhällsdiskussionen på ett tydligare sätt. Så att vi skolar också våra egna forskare i att bli bättre på att liksom vara, jag ska inte säga inte vara kommunikatörer, men att vara liksom, kommunikatörer ska kunna använda oss och
och hitta liksom plats. Ja, men här kan inte du säga någonting om det här eller delta i den här diskussionen. Det är ju en jättebra poäng, och också just det här svårigheten med en ny podd kanske då att nå ut. Där finns det ju liksom väldigt mycket potential om man faktiskt kan bli inbjuden till en podd som redan har en liksom trogen lyssningsskara. Så kan man ju faktiskt åstadkomma liksom ganska effektiv kommunikation. Det får bli slutkläm på den här pop-upen. Kunde inte bli, jag såg vi fick applåder här, så jag tänkte att det blir en snygg avrundning på det här samtalet. Hörrni, Emma, Mattias och Johan, tack för att ni medverkar, och tack till alla er i publiken. Om ni vill fortsätta det här samtalet och dela erfarenheter och kunskap och tips och inspiration så gå gärna med i Facebookgruppen Forum för forskningskommunikation, som i dagsläget har ungefär 1000 medlemmar då, med intresse och kunskap för forskningskommunikation. Och håller också utkik efter kommande pop-upper här under våren, så ses vi där. Ha en fortsatt fin fredag. Hej! Hej, tack för idag!